Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra ett full face med smink ifrån Dollar Store. Ni har älskat de här budgetvideorna på senaste och jag tänkte att vi drar till med en till. Jag har gjort en testa smink från Normal nyligen, vi har öppnat Mystery Bags, men som sagt idag kör vi lite Dollar Store. Vi har lite hudvård idag, vi har en svinfin ny liten palett som jag är så taggad på. Och en sån här brow fix, ett sånt här vax ni vet som jag absolut älskar. Så att jag hoppas att ni är taggade på dagens video. Om saker ser lite annorlunda ut, jo men då är det nämligen så att jag har byggt om mitt sminkrum. Så jag jobbar lite med ljus, jag jobbar lite med bakgrund. Jag har liksom en sån här skena här bak liksom. Så att jag hoppas att ni kommer tycka om det. Lämna gärna lite åsikter om ni har några. Annars så tänker jag att vi hoppar in i dagens video och börjar testa sminket ifrån Dollar Store. Det första jag har är två stycken hudvårdsprodukter ifrån Eveline Cosmetics. Så jag har testat lite saker från märket tidigare. Jag har bland annat köpt det på GKs och sådär. Det här är ett hyaluronic acid serum och det här är en dagkräm. Så jag tänker att vi ska börja med det här serumet. Och jag vill också verkligen påminna om att ni jättegärna får prenumerera om ni inte redan gör det. Jag gör skönhetscontent året ut, eller året ut, alltid året ut, alla år. Och snart kommer jag ju börja öppna adventskalendrar, vilket ni absolut inte vill missa. Okej, låt oss då öppna den här. Det står Multi Moisturizing Wrinkle Filling Serum. Och I'm excited. Okej, väldigt stor kartong för en liten, produkt. Men det ska nog bli bra. 6 times hyaluronic acid. Det ser ut som att det är sånt där härligt kladdigt hyaluronic acid serum. Som jag tycker om. Det ger liksom lite extra grepp. Se till att inte röra med den här lilla pipetten på huden. För det gör att det blir smuts inuti själva, vad ska man säga, inuti själva produkten. Och det kommer att börja växa bakterier i så att den blir dålig. Och luktar gott alltså. Och känns lite så här. Så jag har inte recenserat serum så här, men jag tänkte att vi körde lite preppande liksom. Lite kladdig, jag tror att den kommer sitta väldigt fin under makeup. Fin lyster utan att kännas oljig, och det är typ allting jag kan säga. Jag ser fram emot att fortsätta testa den här framöver, så får jag återkomma. Och därifrån så köpte jag också, det var den här som gjorde att jag ville testa Eveline Cosmetics med. Det här är deras My Beauty Elixir Illuminating Soothing Cream. Och den ska tydligen vara en ganska fet, återfuktande dagkräm. Så vi slänger iväg kartongen här. Alltså den ser så fin ut. Jag tror att Eveline Cosmetics är ett polskt märke kanske. Plomberat, det gillar vi. Okej, så den här lilla burken är i alla fall plomberad. Åh gud vad gott den luktar. Vad är det i den? Oh my god, vad står det på kartongen? Det vet jag inte, den slänger jag iväg. Okej, den är så tjock, kolla här. När man stoppar fingret i så är den så himla tjock. Okej, I'm excited. Oj. Den är liksom typ lite slimig. Eller vad man ska säga. Och den smälter på huden direkt. Konsistensen från början är verkligen så här, vad ska man säga, ganska fet. Men den smälter in i huden jättefint. Jag är ju väldigt torr så jag gillar ju när de är väldigt feta. Men om man inte gör det så kanske inte den här produkten är för dig. Men wow, den luktar och känns jättebra. Jag låter ju den här sjunka in under tiden som vi gör ögonen och så. Men den känns väldigt, väldigt trevligt. Så mycket bra. Jag har också köpt de här från Eveline Cosmetics. Det är eye patches. Sådana här som man sätter under. Så de tänker jag att vi sätter på nu under tiden som jag gör mitt ögonsmink. Och så här ser de alltså ut. Det är liksom en uppsättning i det här paketet. They are sparkly. Så det var mycket serum i den också. Låt mig klippa upp det. Okej, väldigt mycket serum. Jag spillde på halva mig, tror att jag har mjukisbyxor på mig. Och det är ju bra eller dåligt beroende på hur man ser det. Man vill ju att de ska vara fulla med serum såklart, men man vill ju också att de ska sitta på plats. Här är den också lite sönder trots att jag inte rörde den där riktigt liksom. Jättefina i alla fall. Är en sån här hydrogel så att det inte är en silikon patch. Så att jag tror att de kommer sitta bra. Väldigt, väldigt nedkylande direkt känner jag. Och det är ju lite avplumpande och härligt. Känns bra. Jag slänger den här lilla plastflöpen. Så får vi se hur den känns som sagt. De får sitta på under tiden som vi sminkar ögonen. Men väldigt lovande.
Innan vi då går vidare till liksom själva sminksminket så ska vi göra brynen. Och Technic har ju släppt en sån här brow fixer som är, ni vet, ett vax som jag älskar. Nu ska vi se här, det finns ju massa varianter. Depends är ju min favorit. Men jag menar, W7 har en variant, Makeup Mecca har en variant, Anastasia Brow Freeze, du vet så. Det här är då alltså Technics variant. Och jag har redan petat i den här. För att jag plockade upp här och så kom jag på att nej gud, jag måste göra en video på den här. Så därför har jag petat i den redan. Men jag har inte testat den på själva brynen. Så det lägger vi på nu och ser hur den känns. Jag tar bara en spolie här, precis som jag hade gjort med vilket vax som helst. Och först lägger jag i det i brynet. Oj. Känns väldigt bra. Det här med vax alltså, jag älskar det, jag använder typ bara det. Jag använder typ egentligen bara Depends variant, men du vet, den går inte att köpa någonstans längre. Den har ju blivit så jävla poppis, så att den finns ju inte att köpa typ. Men den är så jävla bra. Jag ska bara dra upp brynen med sidan. Den här känns väldigt lovande. Först så bara drar jag igenom det brynen och ställer dem uppåt. Sen kommer jag att dra ner dem igen. Eller vad man ska säga, lägga dem på plats som jag vill ha. Men jag vill då att vaxet ska få en liten stund på sig och börja torka liksom. Ett tips med sån här vax generellt för att det inte ska bli såna här vita pluppar och så i brynen, det är att inte jobba för mycket. Man har några sekunder på sig nu liksom innan det börjar att torka ner. Och sen så jobbar inte jag något mer med brynet liksom, utan nu känns väldigt lovande för övrigt. Nu sätter jag fast dem här. Sen kommer jag låta, jag kommer pausa lite en sekund. Och låta dem torka ner lite grann. Inte helt och fullt. Sen ska jag visa vad jag gör sen. Sen när det här har börjat torka lite grann, då tar jag en liten borste. Det här är min favorit just nu. Det här är en pincett egentligen från Benefit som har en liten borste på sig. Men vad som helst funkar. Alltså det går att använda bara en spoolie. Vad som helst. Det går att använda fingertecknet. Men då går jag liksom över kanten och borstar brynen i den riktningen som jag vill ha, ser ni? Så att det inte blir de här helt galna brynen, eller vad man ska säga. Om man inte vill ha det liksom, såklart. Jag har lite olika typer av bryn så, beroende på vad jag vill ha. Och sen brukar jag bara borsta så att det inte blir en så hård kant. Och då är jag jättelätt på handen. Så att jag inte gör det här vita typ. Men gud, den här är jättebra det här brynvaxet. Det här kostade 30 spänn tror jag, om inte jag missminner mig. Jättefint verkligen. Oh my god. Jag kan verkligen rekommendera det hittills. Vi ska se om brynen fortsätter hålla sig. Jag ska ta en paus här mitt i alltihop och äta lite lunch, för det är dags när jag filmar den här videon. Men det här är ett brynvax och puder från Technic. Och jag köpte det här då för att jag har några lite tunnare områden i mina bryn. Och jag tänkte att jag skulle fira dem, så jag tar en snedskuren pensel bara. Och sen så tar jag en blandning mellan det här vaxet och pudret och gör det typ till en lite torrare på mig. Jag brukar jobba lite i locket så här så att den blir lite rakare. Och sen ska jag bara fylla i lite grann där jag har lite tunnare, förstår ni? Och jag har ju väldigt mycket bryn, men när jag lägger ner brynen så här på det här sättet så har jag lite tunnare område. Det här vaxet var inte speciellt pigmenterat. Jag hade nog behövt en mörkare färg om jag hade fått någon effekt alls. Så jag vet inte om det gjorde så stor skillnad, men jag brukar alltid fylla i lite liksom precis vid den här lilla, den här tror jag ni kan skippa. Inte speciellt bra. Brynvaxet däremot, they look gorgeous. Nu springer jag och käka lunch, låt dem här torka helt innan vi fortsätter med ögonen. Låt oss fortsätta med risken att det nu finns lite mat mellan mina tänder, hörni. Min hud känns jättebra, den har sjunkit in jättefint. Och det jag ska säga om den här bryngrejen är att den har inte riktigt torkat ner på samma sätt som de andra brynvaxen brukar göra. Jag vet inte om det är nödvändigtvis är någonting dåligt, men de är liksom fortfarande lite kladdiga och de är också lite glansigare. Jag vet inte om jag tycker att det är jätteavgörande, för de sitter jättefint. De här har glidit ner lite grann, men de sitter också bra och känns bra. Så det är båda ju gott. Men låt oss göra lite på ögonen då. Det fanns inte så jättemycket ögonprodukter på Dollarstore som inte jag har testat. För det finns ju väldigt mycket Dollarstore-videor på min kanal tidigare. Men jag tänkte att vi skulle göra en liten sotad, vingad look.
Och då tog jag bara fram mina, de här är helt fantastiska från Teknik. Det är typ dupe på Huda Beautys 9 pan grejer. Så vi bara kan sota till den lite. Men jag tänkte att vi skulle fokusera på Tekniks skinny liner och Tekniks gel liner. Men jag funderar då på om vi kanske ska göra basen först ändå, eftersom det inte är så avancerat ögonsmink. Oavsett så tänker jag nu när jag ändå ätit att jag lägger på Tekniks Argan Oil Lip Conditioner. Och den här är plastad såklart, mycket bra. Jag vet, ingen har pillat på det. Men det här är alltså en typ en lip oil som ska återfukta läpparna. Jag tänker att vi börjar där. Spännande, oj. Känns mer som en läppmask faktiskt. Lip conditioner, ja det står ju faktiskt läppbalsam. Jag trodde det skulle vara läppolja med. Känns bra, får se hur den känns också efter en stund. Men det gör vi väl så att vi kör ansiktet och tar bort de här små maskerna. De känns bra, absolut kanonbra. Men jag vet inte om jag tycker att jag ser supermycket skillnad. Alltså, jag känner återfuktad och plumpad. Men jag vet inte om det ser så mycket skillnad ut. Det kanske är mer skillnad när man gör själva basen. I don't know. Men absolut. Det ser bra ut liksom. Jag har en primer här som heter Gold Elixir Facial Oil. Och den tänker att vi ska ta innan BB-creamen idag. Och den här har jag hört riktigt bra grejer om. Jag har haft den här hemma ganska länge faktiskt. Jag dubbelkollade nu när jag var på Dollarstore förra veckan då. Så att den fortfarande fanns att köpa. Och det gjorde den. Så jag tänker att jag börjar med. Och pumpa upp lite produkt kanske. Okej. Då är den nu så. Oj, vilken konstig konsistens. Det här känns som ett läppbalsam. Luktar jättemycket citrus kan jag säga för er som gillar eller inte gillar detta. Ska det här vara någon dupe på typ Farsali eller något? Sån här drops. Men det står i alla fall Gold Elixir Facial Oil med Hyaluronic Acid. Luxurious Oil med Macadamia och Rosehip. Två stycken saker som jag älskar under i på smink. Superfina oljor till det. Gold Flakes, den har också vitamin E. För att man ska få finare, jämnare, återfuktad hud. Framförallt i mitt fall, lyster hörni. Love me. Som lyster. Den känns supertrevlig. Ja, och superfint glow. Men den har en väldigt speciell konsistens. Som sagt, väldigt mycket som typ ett läppglans eller läppbalsam konsistens liksom. På den. Så jag trodde inte den skulle sjunka in så fint som den gjorde. Men det har den faktiskt verkligen gjort. Very excited. Vi får se vad jag känner. Men alltså den ser ju fin ut. Tycker jag. Gud, nu tycker jag att nu när jag har bytt plats här nu då. Gjort om i sminkrummet. Det kommer för övrigt komma en video om ni vill se det. På hela typ en sminkrum tour. När jag är helt färdig. Men då sitter jag och tittar in i min sån här lilla kamera ni vet. Eller alltså lilla skärmen på kameran. Jag har en BB-cream här. Och det stör jag mig på det. Det var det jag skulle säga. Det här är en BB-cream ifrån Teknik. Är det någonting ifrån dessa normal, Dollarstore, alla typer av sådana här GKs och så. Så är det ju baser som inte brukar vara det bästa. Och det här är en BB-cream. Det står att det ska vara en brightening foundation, formulation, lightweight feel, flawless coverage. Och jag har den i färgen biscuit. Som ser bra ut. Och jag tror att jag kommer lägga ut den här med händerna. Möjligtvis att den är lite rosa. Men så här ser den alltså ut. Nu ska jag se. Och en BB-cream är en sån här multiprodukt du vet, som mest ska inte kanske nödvändigtvis täcka. Utan jämna ut huden. Få den att se lite så här friskare och lite piggare ut liksom. Oj. Den luktar som en manlig, eller en, jo, en manlig parfym. En riktig stenhuggarparfym luktar den som. Färgen är faktiskt ganska ok på mig. I regel så brukar såna här också produkter vara i en färg och de bara, det funkar, det får gå bra. Men den här fanns faktiskt i typ 5 färger eller något sånt där. Och den här då som heter biscuit, heter den så? Ja. Är ju faktiskt ganska fin. Jag tycker dock att den oxiderar lite, ser ni här på kanten?
Men jag tror att jag kan make it work. Det fanns inga nya concealers eller puder som inte jag har testat ifrån Dollar Store tidigare. Och jag, vill ni se fler Dollar Store video på min kanal, så är det ju då bara att söka på Margareta Gräs Dollar Store, så kommer det upp 10 kanske. Så jag har testat väldigt mycket liksom. Jag kör den här även på locket tror jag. Men den är fan fin alltså. Förutom att färgen då har oxiderat lite grann. Och framförallt så tycker jag att undertonen är lite off. Alltså den är, vad ska man säga, lite peachy. Den är inte direkt rosa, inte gul heller, utan den är lite för peach. Persikofärgad liksom, den ser ut som en color corrector. Men, sitter ju väldigt fint på huden alltså. Jag tror att ni ser min hudtextur väldigt bra. Ser väldigt fin ut, verkligen en fin BB cream. Det här tror jag är första basen som jag någonsin har testat därifrån. Som jag verkligen känner så här. Wow, pretty! Eftersom jag inte har några concealers därifrån och så tar jag bara lite av min ELF Hydrating Combo Concealer. Och lägger lite grann här uppe på mitt öga och jättelite under. När jag har så här lite, vad ska man säga, täckning på min foundation, så är det BB cream i det här fallet då, så vill jag inte ha så mycket mer. Jag använder en liten svamp för att blända ut det här. Och det kan inte gå blöta en svamp. Det går alldeles utmärkt med en sån här liten puderpuff. Men bara för att få lite mer täckning runt ögonen, så att ögonskugga och sånt får en bra chans att fästa. Nu ska vi ju mest göra en sotad liner tänkte jag, men ändå. Så att de får lite som en chans att sitta på en fin bas. Det här blir kanske en sån här perfekt liten tutorial för back to school. Snabbt, enkelt, effektivt. Jag tar också ett jättebilligt puder bara för preferens. Och det här är Essence Sensitive Skin Setting Powder. Och då tar jag bara en annan sida på den här puffen. Och sätter lite grann bara runt mina ögon främst. Och det är runt hela ögat. Och också lite typ på min näsa och sånt. Ni vet där man rör sig liksom som mest. Och det här när BB-creamen är superfin under. Jag är faktiskt jättechockad över det. Och som sagt, jag har haft riktig otur med hur BB-creams och sånt har suttit ifrån Dollar Store alltså. Vi hoppar väl tillbaka till ögonen och jag tänker att vi börjar med att testa Skinny Liner Liquid Eyeliner. Och jag är då lite av ett eyeliner-proffs skulle jag säga. Det är huge. Hur är den här en skinny? Jag älskar i alla fall eyeliner. Jag gör det otroligt enkelt. Nu har jag fått lite på handen här. Torka av det innan jag smetar överallt. Och älskar att lägga eyeliner. Låt oss se. Jag kommer göra en ganska stor vinge tror jag. Och så får ni avgöra vad ni tycker storleken på er eyeliner ska vara. Då följer jag den här vaggan nedre här. Den upp mot ögonbrynet. Okej. Okay. Och sen connectar jag. Okej, den är väldigt styv. Och sen fyller jag i lite här ute för övrigt. Och det behöver ni bara dutta så här. Hur ni fyller i den spelar ingen roll. Så länge ni är försiktiga så att det inte går utanför formen som jag precis gjorde nu. Geni! Och sen när jag har gjort den yttre så tar jag bara den här och målar ett streck liksom. Oj. Jättefin. Den här var det någon på TikTok som sa att de verkligen gillade. Och jag förstår verkligen. Låt oss se det igen. Vaggan först, connecta, fyll i resten. Svar ja, det är en okej eyeliner. Men den är väldigt stor. Till och med jag som har ganska mycket ögonlock tycker att den är väldigt stor. Och den blir också väldigt klumpig. Jag brukar inte ha något problem med att stanna innanför kanten och sånt. Men det blir väldigt svårt och därför blir det också lite ojämnt. Och skulle jag börja korrigera det nu så skulle det liksom bli mer ojämnt. Och det är jag inte sugen på. Så att ja, den är bra för den kostade som sagt 40 spänn. Men jag tror inte det är någon bra nybörjar-eyeliner. Det måste jag ändå säga. Men den är fin och den är väldigt svart och den ser ut att sitta väldigt bra. Så vi får väl se. Jag lägger på lite, eller ska vi göra? Alltså jag köpte ju den här gel-eyelinern. Jag hade tänkt göra en sotning med den men jag funderar på om jag bara ska köra vinge. Och då tror jag bara att jag tar, så gör jag tror jag. Jag bestämmer ju, ni kan ju inte gnälla ändå. Jag tar, som sagt, de här är otroligt använda, jag älskar dem här. Jag tar den ljusaste bruna med en liten dash utav en mörkare bara. Och sen så bara lägger jag det lite grann. Vill man så hade man också kunnat ta en bronzer eller så.
Men bara så att det är någonting som är på locket. Så här, så att man får lite dimension. Jag hoppas att ni ser skillnaden på de här två ögonen nu. Men de här alltså, de finns på typ alla dollarstore. Jag har aldrig varit på en dollarstore där de här inte finns. Alla färger finns dock inte överallt, men den här brukar alltid finnas. Bland annat, och jag älskar de här så mycket. Alltså det finns massa videor på de här på kanalen. Och jag har en hel video där jag använder alla de här färgerna, eller vad man ska säga. Alla de olika paletterna, för jag tror att det finns 7 tror jag. Och de är så fina. Alltså så jävla fina. Fantastisk formulering. Superbilliga och så enkla att använda. So I really like that. Men jag har en mascara också då, som vi kan testa. Och den här köpte jag nu när jag var här i veckan. Den heter Lashitude Mascara. Och den har volume, length och definition. Alltså jag älskar att de är wrappade i plast. Men när man sen ska få av den här jävla plasten, så är det ju ett heltidsjobb. Så jag ska försöka få av den här nu, så ska vi se. Det är ingen jävla... Åh, herregud. Det är ingen applikator. Alltså det är ingen... Okej, okay, jag kan inte testa det här obviously. Det är ju ingen sån här. Ah, ja. Okej, okay. Synd. Jag var faktiskt jättetaggad på den här. Den såg jättefin ut i butiken. Men undrar om inte jag har en till. En sekund. Jag tar fram min lilla dollarstore-påse. Ska vi se här om jag har en till, så rör. Jag tyckte att jag såg här förut. Clear Brow Gel, nej. Body Collection Mascara. Då hade jag en till. Jag hoppas att den här fortfarande säljs på Dollarstore. För jag hade tänkt att göra den här videon för länge sedan. Men det har liksom bara inte blivit av. Det här är Body Collection Volumizing Mascara. Och den här har jag ingen aning om vad folk tycker. Den andra såg så jävla lovande ut. Plast. Så får vi se då om det är någon liten one på den här då. Jajamän, oh, jag gillar den här typen av wand, det är en ganska chunky silikon wand. Vi ska se här om det blir några fransar. Jag har ju, speciellt när jag har eyeliner, så är det jättesvårt för er att se, så ni får lita på mitt ord. Men jag har börjat få lite längre fransar igen, för jag har varit duktigare med mitt franserum. Men jag har ju ganska små fransar. Och jag har inte bytt dem idag, för att min fransbyrå ligger fortfarande nedpackad efter helgens bröllop. Så jag orkar inte gå hem till den. Oj, nu smetar det uppe på locket. Väldigt lengthening. Men inte speciellt mycket annat, tror jag. Ja. Okej, jag hoppas att ni ser någonting överhuvudtaget. Annars kanske ni tittar upp i min näsa eller så. Men de är väldigt långa och väldigt separerade. Inte alls arg på det faktiskt, måste jag säga. Nu har jag smetat lite... Oh, som man gör uppe på mitt ögonlock. Och mitt bästa tips då, det är att vänta tills det har torkat helt. Det tror jag att det här har gjort. Och sen så bara, man gnuggar inte, utan man flickar liksom bort det. Förstår ni vad jag menar? Man liksom... Nej men alltså, helt ok mascara måste jag säga. Den kostade som sagt 30 spänn. Jag tycker inte alls dumt. Jag kommer antagligen definitivt att använda den här igen. Det här är jag mest taggad på, tror jag, hela videon. Kanske förutom browvaxet, som för övrigt fortfarande sitter... Perfekt. Så är det här Techniques Contour Blush och Highlighter Palette. Och den här ser så himla fin ut. Nu ska vi se här. Ska bara se om jag kan komma in i den. Så här ser den ut. Den är enormous. Vi ska se här om jag kan... Oh! Färgerna ser ännu finare ut i verkligheten än vad jag liksom såg genom kartongen. Så låt oss testa. Jag börjar med att ta en lite större fluffig pensel och... oj, vad pudriga. Tar bronzer. Jag tror jag fokuserar på den här lite varmare av dem. Ser om vi kan värma upp mitt stackars ansikte lite grann. Jag ser lite platt ut. Väldigt, väldigt pudrig. Och det behöver inte alltid vara någonting dumt. Alltså så, det behöver inte alltid vara någonting dåligt. Men det är ju något man kan tänka på, att man inte behöver trycka i penseln så himla hårt och så. Den här färgen var inte jättesmickrande på mig. Jag hade väldigt stor tur i min senaste normalvideo. Den här videon går väl lite så där om jag får vara ärlig. Inte jätterolig bronzer, bara ok. Nu var ju den här paletten väldigt billig. Jag vet inte exakt vad den här kostade, 60 kronor kanske för paletten. Och det är ju väldigt billigt. Men den är ganska fläckig och färgen är inte supersmickrande på mig i alla fall. Hoppas att de andra är bättre. Jag blandar båda då sen. Samma pensel.
Oj, vad fläckig. Ja, nej. Ja, jag tar en helt ren pensel. Oj, oj, det går bra nu. Och jobbar det här lite. Se om vi kan jobba in det lite mer i huden liksom. Men ja, fläckig var ordet alltså. 100% fläck. We don't like that. Alls faktiskt. Nu har jag inget hopp alls om highlighten alltså. Jag tar den ljusare av de två. Åh herre jävla vad ful. Ser ni vad mörk den är? Jag tror inte att den här är för mina färger alltså. Den här paletten. Nej. Åh herregud. Den är liksom alldeles för obalanserad. Men kolla här, vad är det här? Den är, ser ni vilken mörkhet det blir på kinderna när jag tittar åt sidan? Oh my god, okej, jag var så taggad på den lilla paletten. Låt oss säga att jag är inte det längre. Åh herregud, hur ser jag ut? Och jag som hade tänkt att filma en till video efter det här, det kan jag ju bara fet glömma alltså. Jag har en lip plumper ifrån L'Oreal som ni redan har sågat. Och sagt att det är ett jättefint gloss, men det är ingen bra lip plumper. Den heter alltså Plumping Lip Plumper ifrån Primer ifrån L'Oreal. Och den är jättetunn. Och ni har redan sagt att den här inte plumpar någonting. Så vi ska testa det nu. Och som sagt, det är ju en primer, jag trodde jag kunde komma undan med det som ett gloss, men nu kan jag ju ändå inte gå ut på det här sminket. Än så länge så känns läppplumpen inte någonting. Och det var ni flera som sa, för att jag haulade alla de här grejerna på min TikTok. Och ja, alltså kinderna. Oh my god. Låt oss säga att jag kommer inte gå ut med det här sminket. Känns lite på läpparna, men ingenting. Jag väntar några minuter. Och sen så rappar vi upp den här videon, pratar om vad vi tycker och ser om den plumpar något. Jag tror att jag har testat allting från Dollar Store som är värt att testa, för den här dagens video blev inte kanon. Det har gått ungefär 5 minuter sedan jag satte på läppplumpen. Och alltså jag är röd och det gör lite ont, men jag har inte plumpat någonting. 0%. Ögonsminket är ok, eyeliner är ok, mascaran är ok. Det är väldigt, väldigt mycket ok. De sakerna som jag gillade allra bäst är ju faktiskt hudvården. Så de kommer jag definitivt fortsätta att testa mer. Och som sagt, alltid glad att prata mer om de här teknikpaletterna. De är verkligen så himla fina. De finns också, tror jag, på deras egna hemsida. Så det som jag kommer fortsätta använda är definitivt hudvården och brow fixer. För den tycker jag är superfin. Så får ni tag i dem, så definitivt kika på dem. Resten kan ni skippa. Jag tror att jag hade gillat BB-creamen helt ok. Samma sak med primern. Tillsammans med mina vanliga produkter liksom. Med andra bra grejer. But this. This is. Det här är smink. Och jag är inte supernöjd över resultatet alltså. Men lova att dela med mig utav era favoriter ifrån Dollar Store här nere för att ni kan handla roliga saker för en bra peng. Tack för att ni kikar på den här videon. Vill ni ha fler såna här videor i framtiden så gör jag det. Om inte annat, kika på mina gamla, kika på normalvideorna. Jag är övertygad om att ni kommer tycka om dem. Tack för att ni kikar då. Så syns vi igen snart.